Dags att måla den. Ja. Jag har köpt färg idag. Och idag ska den bli lite mer Kamerun. Lägger vi på lager 2 i eftermiddag. Per! Vi kör röda nu. Jag börjar lite. Jag har tejpat upp stjärnan. Täck där lite bättre där på... Crème de la crème. Jag har försökt faktiskt skapa här. Etto! Spring! Etto! Vänta. Vi tar ju. Oj, det är fan. Ett, två.